ute i deras grunduppställning och kastar ut oss som de vrider sig mot folksidan Vårdalen. Jag spelar innebandy i Malmö FBC och går även på innebandygymnasium här i Malmö. Jag tränar 3 pass med laget på kvällarna och 3 pass på morgnarna med skolan. Innebandy för mig betyder väldigt mycket. Och jag vill verkligen bli någonting, så därför lägger jag ner väldigt mycket tid på det. Och innebandy för mig har alltid betytt väldigt mycket, för att det talar om vem jag är som person, kan man säga. Passningen ut till hörnet och sen upp. Så behöver inte bollen gå från vänster sidan. Ellen, eller Skånkalonken som vi kallar henne, i vårt lag så har hon främst en offensiv roll. Hon ligger såväl bakom anfallsspelet som sätta målet eller avgörande passen. Hon har också en defensiv roll i spelar boxplay, så att hon är lite väldigt allsidig spelare. Mina bästa egenskaper är att jag tror jag är en komplett spelare, både bra defensivt och offensivt. Och sen gör jag rätt många poäng, både assist och mål. Sen så kan jag tillföra rätt mycket energi till laget genom att peppa dem och så här. Och jag tror och jag hoppas att jag är en rätt så rolig spelare att kolla på och både att vara med. Så ja, energin tror jag är rätt bra på att sprida. Jag har varit med i Skånelaget 3 år innan. Och det här skulle bli min 4:e sista gång, så jag hoppas verkligen komma med. För att det är en väldigt rolig sak. Det är den roligaste saken på hela säsongen, tycker jag, att vara med i Skånelaget. Och det betyder väldigt mycket, för att det är en stor chans att få visa upp dig för landslagsledningen och andra personer som kommer och kolla. Det är liksom hela Sverige som är där, så det är en väldigt stor sak.